Varför spelar ingen TP längre? Hjärnornas kamp, Per Lagerkvist på en O3. Jag hade 5-0 i nian och 5-0 på NA. Satt längst fram i klassen, då hade med mig penna. Jag kan varenda land, kniv i ben i varje hand. Och så spelar ingen TP längre. Hur fan ska jag hävda mig nu? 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 Hallå och välkomna till TP-podden avsnitt 211, och idag är det en riktig rematch som har legat och bubblat i en Instagram-chatt sen förra gången. Det var på det berömda sist, det var jävligt tajt, samma folk runt bordet. Idag är du en person som gillar den här podden lite extra, så får du jättegärna gå in på patreon.com/tppodden. Då kan du lyssna varje vecka, få tillgång till bonusavsnitt och du kan vara livlina i podden som det här andra laget valde att inte utnyttja förra gången. Man är olika. Då kan man skriva in till mig, berätta vad man heter, vad man har för telefonnummer och vad man är extra bra på. Så kanske vi ringer när vi behöver lite hjälp. Och den som sitter i mitt lag idag är otroligt van i sammanhanget, Petrina Solange. Tjena, tjena. Välkommen tillbaka. Tackar. Vi ställs inför en rematch idag. Jag är ju van vid att alltid förlora. Nu vet jag inte hur den statistiken ser ut, men jag hoppas fan vi vinner. Ja. Det har varit kul att vinna två gånger i rad. Jag har ju bara förlorat i rad. Alltså, mind games här. Ja. Du brukar like väldigt sällan vinna. Men förra gången vi spelade så... Ja, då så bara stod universum. När motståndet är så enkelt. Nej, och... Men vårt motstånd idag, än en gång. Team artist, music, allt sånt där. Paul Ray, välkommen hit. Tack snälla. Du är redo för en runda till? Ja, alltså vi kör. Det här ska bli skitfett. Det var skitkul senast. Ja. Kanske blir det vinst den här gången. Vi får se. Vi ska försöka. Alltså vi fortsätter att vara med här i den här podden tills vi vinner. Det är ju det är givet. Sen är det forever out. Men du, vad heter Italiens längsta flod? Just det. Det är Po, alltså. Det glömmer man sällan. Nej, men kolla. Po. Man lär sig grejer. Ja, det är folkbildande podd. Alltså. Jag lär mig, sen glömmer det dagen efter. Ja. The River Pooh. Alltså du borde göra nästa rematch. Då borde du lyssna och bara ge oss frågor som vi redan vet svaret på, för att de har varit uppe i tidigare omgångar. Sjukt att köra samma frågor som som vinner. Och så ser man att det kanske riktigt är lite lärare, olika läxa. Vem som får frågan. Man ser progressionen och det blir mycket bättre. Då ska du se att han har lika mycket fel. Ja, förmodligen. Men din lagkamrat idag, precis som senast, Magnus Tingsek, välkommen hit. Tack. Du är också redo för round two. Sjukt, sjukt redo. Ja. Vi kommer vinna idag, jag känner det. Ja. Jag känner det hela kroppen. Vad var det som gick snitt sist då? Snitt som det heter. Vi gick snitt. Vi fick inte det gamla infobladet om att man kunde ringa en livlina. Kunde använda det när som. Nu vet vi detta. Okay. Så kära patrons, vi kommer slå en signal. Vi steppar upp idag. Ja. Ja. Och när det gäller livlinan, så antingen man får ringa på vilken fråga man vill. Det var tydligt, man vet vi. Ja. Och man kan ringa då från den här listan som jag har. Men man kan också ringa någon från telefonboken om det blir ett ballsamtal. Om det är någon lite rolig person. Liksom. Mm. Med det sagt, vi kommer att spela TP Party Edition idag. Det är vanliga kategorier, vi har geografi. Men för att alla ska förstå, även de som går på party, så har man här döpt om den kategorin till platser. Mm. Det är väldigt tydligt. Den tydligheten kan du inte klaga på. Det var väldigt tydligt. Ja, jag menar det. Ja, jag menar det. Och sen så då den rosa är då... Är det webbplatser? Kan vara. Den rosa underhållning, den gula som brukar vara historia, är här helt enkelt händelser. Är det på story? Är det stories då? Är det insta-händelser? Ja, det kan vara vad som helst. Alltså. Sen är det konst på den lila. Mm. Sen är det natur och teknologi på den gröna. Och så har vi den klassiska sport och vad fan som helst på den orangea. Just det. Ska vi rulla igång det här eller? Let's do it. Vi slår om vem som börjar. Är det jag? Ja, kör. Okay. Fyra. All right. Vilken fin liten tärningslåda. Mm-hmm. Är inte den är ny va? Relativt. Är det lite upgrade alltså? Ja. Oh. Då börjar ni va? Vill ni vara blåa eller gula? Vi kör blått. Blått? Ja. Varsågod och kör igång så där. Kör vi alltså. Mange, du kör. Du har bra flow här.
Fyra igen. Fyra igen. Då har ni konst Stabilus. Eller sport. Mm. Ja du. Ska jag börja? Du kör du. Ja. Konst. Jag hugger in direkt alltså. Mm. Vem utsågs till århundradets person av tidningen Time 1999? Oj. What? For the 1900s, vem var århundradets person? Alltså var det något sånt, alltså säkert så Steve Jobs liksom, eller något sånt? Eller det var för tidigt, alltså, fanns breakthroughs kanske? Det är ju full... Alltså århundradets person, det är en konstnär liksom. Ja, ah, det var konst, just det. Mm. Da Vinci liksom. Ja. Nej, när han var lite tidigare. Han, men i 1900-talet, vad heter han? Inte Da Vinci, vad heter han? Konstnären då? Ja, som man tror är... Levde på 1500-talet, men som dog typ 85. Ja, men Dalí. Han dog rätt sent. Fast, men, Picasso tänker jag på. Ja, vi kör. Pablo Picasso. Mm. Mm. Rätt svar är Albert Einstein. Såklart. Ja. Men lurigt på konst. Ja, lite lurigt. Ja. Men han var en konstnär. Rimlig århundradets person med en konstig kategori. Fullt rimligt med Einstein. I och för sig. Det börjar bra, Mange. Ska vi ta lite plats? Vi har ändå varit på platser. Vi tar platser. Ja. Jag gillar platser. Då läser jag en plats här. Mm. Vad kallas vindruvan Syrah i Australien? Kan du är det något sånt liksom Chardonnay eller är det någon sån är det kanske att det finns ett vin som heter så och så bara vet man inte. Ah, det är döpt exakt så som druvan. Alltså jag tror ni kommer känna igen det. Ja. Men då tar det du sa då. Men någon druvjävel. Kan du många vin? Kan du någon som har lite engelsklingande? Nej, Chardonnay låter jag ganska. Jag kan inget. Ja, det låter fullt. Jag vet också att Australien, de är ju lite efterblivna liksom, så det behöver inte låta som på engelska. Nej. Sant. Vi säger Chardonnay. Chardonnay, ja. Shiraz. Shiraz, ja, det känner man igen. Och det är då australiensiska versionen av Syrah. Okej. Men man lär sig Shiraz. Något. Vi lärde oss. Ja. Okej. Det är bara att köra alltså. Vi är poänglösa. Let's roll. Vi kör en trea. Pluppchans. Ja, oj. Pluppis. Ja. Pluppling. Let's get it. Ja, sport. Sen blir det sport eller något annat. Vadå något annat? Är det inte det sport och typ sport och underhållning? Nej, sport och fritid, sport och hobby. Einstein, som man vet det är, jag tycker det är en jättekonstig fråga, men i alla fall. Vilken sorts frö finns ovanpå Big Mac-brödet? På tal om sesam. Sesamfrö. Sesamfrö. Ja, det är det. Alltså, fan vad vi kan sport, brödda. Alltså. På tal om så jävla atletiska av oss. Ta er jävla Big Mac-klubb och kör vidare. Alltså, det här kommer gå snabbt idag. Jag känner det på mig. Ja, det var jinxen. Helt svettig om mina händer. All righty. Ja, det är bara att köra på. Alltså, ni fortsätter. Ja. Ah, just det, fan. Shit. Så länge ni svarar rätt så är det ni som håller i taktpinnen. Lite mer. Typ, vad var rosa för något? Det är underhållning. Vi kör det, va? Ja, let's get it. Hur många tänder har Snurre Sprätt? Really? Nej, ja. Det är det frågan. Ja, men det är frågan. Två. Ja. Ja. Två. Oh, jag ser din blick. Nej, han har en under också. Han har kollat upp en där under. Jag tyckte bara frågan var rolig. Det var han är fråga. En så stor där nere. Ja, han har en stor där nere och kollar upp säkert. Tre tänder. Han är så jävla. Alltså det var inte meningen att göra någon med. Jag tyckte bara det var en kul fråga. Oh, mind games. Nej, det var inget mind game. Jag försökte hjälpa dig med australiensiska. All right. Du är numera ett geni i min bok. Pluppchans. Nu är det händelser. Fucking älskar händelser. Kommer ihåg sist hur lätta frågor ni fick på plupparna. Here we go again. Okej, jag ser inte ett skit. Den 14 december 1980 höll människor över hela världen 10 tysta minuter för att hedra minnet av en mördad person. Vem? 1980. Mm-hmm. 10 tysta människor minuter. Människor över hela världen. 10 minuter. Världen, 10 någon, tysta minuter. När dog... det här måste vara någon offentlig person då. Eller kan det vara någon sån... Du tänker att det var så Lennart i Sandviken. Han som blev skjuten på puppen. Jag tänkte om det var någon så här en tragedi att det var ett barn och då bara greps hela världen. Ja. Jag kan inte minnas att det var något sånt. Nej. Och det var inte någon sån... Jag tänker att det är en offentlig person. Ja. Eller en katastrof. Eller vad var frågan? Någon som blev mördad. Någon som blev mördad, ja. Ja. Någon som blev mördad. Var det John F. Kennedy? Dog han då? Nej. Var det någon sån Marilyn Monroe? Nej.
Var det, okay. Men det känns som det kan inte vara någon sån liksom politiskt laddad figur. Alltså jag menar inte hon, men typ så Malala, att hon skulle bli död. Ja, jag exakt tänkte på Malala. Bara, det här kommer hända om Malala. Ja, men typ någon sån liksom. Men vem fan kan det ha varit? Eller någon kunglighet var kanske. Var någon sån han ja, just eller vem det. Fan har blivit mördad kung. Ja, det var länge sedan. Det är ute om man ja, kungar. Det är kungar. Lite om nej, men fan, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Vet inte, men vi säger någon gissning. Och vi säger... fuck, vad svårt. Tror att det är en kille eller en tjej. 1980 blev någon mördad. Alltså, när var liksom när du Gandhi typ och sånt? Den mördaren. Blev inte det? Jag vet inte. Vet inte alla det, såna? Jo, det är sant. Ja, det är dumt. Ja, det är men det menar jag inte alla indier. Alla såna blir mördade. Men var det någon sån, var det någon artist typ? Kan det ha varit någon artist typ? Hon kolumbian, hon latinamerikanska Shakira. Ja, men det var ju en latinamerikansk Shakira innan Shakira som var som, enormt stor. Det fanns sant. Som hade 10 tysta minuter över hela världen. Det, jag tror inte hon fick det över hela världen. För, vi säger, nu säger jag Gandhi. Ja. Så. Bam. John Lennon. Alltså det, och mitt svar kommer att låta som ett riktigt idiotsvar. Nummer ett, han kanske inte blev mördad. Nummer två, det var kanske så 1940. Åh nej! Kör. All right. John Lennon alltså. John Lennon, man. Fan vad det kändes det rätt i tid med 80. Nej, fan alltså. Vänta, vad har vi det? 1, 2, 3, 4, 5. Mer sport eller natur där. Ja, men det spelar ingen roll. Var, men vi går väl hitåt då. Vi går dit mot, mot en ny pluppchans liksom. Sport-ish. Sport och whatevs. Sport och sesamfrön. Okej, men det här är ju inte sport. Vilket matlagningssätt kräver vätska, ungstekning, bräsering eller grillning? Ungstekning, bräsering. Eller grilla. Eller. Bräsering kräver. Är det ett slutgiltiga svar? Ja. Det är helt rätt. Ja. Fan vad gött. Men det här var väl inte något med gympa? Nej, men det är ju också sport och fritid. Det är alltid mat och vin och sånt också. Ja, fritid. Ja, precis. Ja. Men det är ni ska igen. Ska jag fortsätta här? Ja, absolut. Oj. Det är plupp igen. Vad är det som händer? Nej, vi är förbi faktiskt. Där. Men andra hållet. Ja, men kolla. Och ni får sant eller falskt. Oh, let's go! The odds. The odds. Okay. Eldringen omger Mount Everest. Sant eller falskt? Alltså jag, what? Va? The ring of fire? Jag vet inte. Eldringen omger, alltså jag har ingen aning. Säg bara falskt, man. Jag har inte hört någonting om någon eldring gällande Mount Everest, ärligt talat. Men det är helt mycket man inte har hört om. Å andra sidan. Ödmjukt sagt. Ja. Det är väldigt sant i och för sig. Nej, men jag hade sagt, Pauli blev chockad. Okej, men du tar på din instinkt där. Ja, exakt. Vänta, jag tar det. Men det måste vara falskt. Ja. Ja, jag rasar mot detta påstående. Ja, ja. Det är falskt. Visst är det falskt? Damn. Det är plupp. Because I haven't heard about this. Eldringen är ju det där typ bandet av vulkaner runt hela jävla Stilla havet. Mm. Alltså typ så Japan och ja. Eller är det ens Japan? Tänk vad man läser. Damn. Ja. Right. 2-0. Ja, då vi har fortfarande inte svarat rätt. Trea. Ska vi gå mot... Ja, mot natur och teknik. Ja, det är smart. Let's get it. Kör den, vi kallar det bara för färger nu. Grön. De gröna. Hur många sekunder sköts till året 2012 för att kompensera för jordens oregelbundna rotation? Alternativ, eller? Får vi alternativ? Faktiskt inte, vilket är helt sjukt. Wow. Men det lär, handlar ju om sekunder här, ja. Sekunder? Jag tror inte det. Alltså, det var sjukt lite. Jag kommer ihåg... Men det kan inte vara så 1,2 alltså, eller någonting, utan det måste vara typ 4 sekunder. Jag ska precis säga 4, ja. Likt Magnus Ugglas gamla hit. Det handlar ju om det, det är inte många som vet. Nej, nej, jag tror det handlar om något annat. Vi kör på 4 sekunder. Det är 1 sekund. En skottsekund skjuts till då och då. Wow. Gammal skottsekunden, all right. Ja, så kan det gå. You get a second. Vem är det som bryr sig om den här sekunden? Jag vet inte vem som kommer. Jag tycker man ska sluta med det och bara se hur förvrängd tiden blir. Ja, exakt. Tänk att ha det jobbet. Var den som bara så här, glöm inte sekunden. Och så. Sekunden för varje århundrade. Ska vi slå igen på ettan? Men jag var på där. Ja, du var där. Okej. Okay, till etta. Grön. Ja, då kör vi en grön fråga. Vilka två frukter skapar hybriden Pluot?
P-L-U-O-T. Pluot. Det är plummon och... Oåt. Och åt. Nej, men ska jag... alltså jag tänker att det är så här plam. Ja, ja, absolut. Bara... Jag är med på plummon. Frukter. Mm. Och en... Alltså ni kommer aldrig sätta denna. Okej, okay, då är det säkert så här, det är säkert så ananas och banan. Och så är plåt bara något kemiskt. Ja. Men vänta, är det så då om man korsar de här två frukterna så blir det en... Jag tycker ändå vi ska säga plommon. Jag tycker ja, det är bra. Två frukter som skapar hybrid. Ja. Men då vet du så, hur många frukter kan para sig med varandra? Plommon och persika. Ja, de borde kunna göra, tycker jag. Mm. Ja, plommon och persika säger vi. Plommon och persika, plommon och aprikos. Yeah. Det är apricot. Plåt. Fan också. Ja, ni var helt rätt på det alltså. Men vi är så nära hela tiden. Ja, det där var ju störigt, ja. Det hade varit snyggt att dra den ur den berömda röven. Den berömda röven. Okay. The famous ass. Ja. Du har tjur, vej. Ja. Fem. En five-ish. Gul. Ja. Eller så slår vi om. Jag tänker att ni har båda de två också. Så att... yeah. Ja, de här två har ja, men okej, men vi sätter den gula där. Ja, helt enkelt. Vem i den svenska kungafamiljen fick en tårta upptryckt i ansiktet under ett besök utanför Varberg 2001? Det var väl konungen själv. Är det så? Ja. Jag har så sjukt lite... intresse för kungafamiljen. Ja, alltså mitt intresse är inte det som gör att jag har den här magkänslan. Ja. Utan, du är extremt intresserad av gräddtårta. Ja, det väger upp ju. Följer med i intressanta nyhetsflöden. Vi kör på knugefamiljen. Det är rätt. Mm. Det är rätt. Men. Då satsar vi på att få en etta här kanske. Nej, det är en sixa. Ja, men det är också, det är vad är det som händer? Ni går som tåget. Alltså. Vi pluppar upp den gröna här nu då. Ja, för fan. Okej. Okay. Mm. Så diskret som du bort det kortet. Ja, det var lite... Vilket djur kan känna av så lite som 1 milliliter blod per 1000 liter vatten? Det är gammal hajen. Gamle god hajen. Vit haj. Fick inte vi typ denna frågan förra gången? Den är inte kryssad. Men det kan ha fått en annan. Nej, men det fick vi inte. Nej. Någonting med blod och vatten. Men det måste ju vara vit haj. Ja, det måste vara. Ja, vi svarar det. Snälla säg att det är en annan haj. Det är bara haj generellt. Ja, men va? Okej, alla kanske kan alltså, det. Alla hajar. Shit, vad vi nu jävlar får vi... Ja, det är inte ens vår tur att slå. 3-0. Kryssa den jävla frågan, för den ska aldrig mer komma upp. 3-0! Okej, okay. Då får vi bara lekande lätt. Frågor. Som... Fanns inte ett program som heter Lekande lätt back in the day? Eller det var jag som är skitgammal, ni kommer inte alls ihåg det. Men Kjell Lönnå. Klassiska äldre lyssnare. Kjell Lönnå. Shoutout till Kjell Lönnå. Ja. Vi kör igen. Jag har ingen koll faktiskt på det, men det låter väldigt rimligt. Oh! Nej. Ja, men vi slår igen. Yeah. Yeah, man. All right. En pro okay. Här alltså. Trea. Ja. Slå igen där. Nej, jo. Koll. En tvåa nu. Sex. Sport eller natur där? Men vi tar natur. Nej. Men den lila vi har vi inte. Den lila, ja, vi behöver gå dit då, tror jag. Vi kör mat då. Ja. Mm. Vilket slags hjärta tar du bort från det ursprungliga operationsspelet? Eller operationsspelet? Vadå, vilket slags? Vilket slags hjärta? Vad menar du med vilket slags? Alltså, det är en liten slamkrypare skulle jag säga. Det är, alltså, det är ett människohjärta. För att, alltså, det är en människa och så har man den här tången och ska plocka ut. Så ska det inte. Men vad är det för fel på hjärtat om vi säger så? Jaha. Vilket slags hjärta. Ja, det var lite konstigt formulerat. Men nu var jag ändå schysst. Nu var det väldigt schysst med tanke på att de fick haj och sesam för innan. Är det brustet i tur? Hjärtstillestånd liksom. Det är stilleståndat. Nej, men det är någonting med det fysiska med den, tror jag. Liksom, att den typ är nästan i två delar. Eller sånt. Jag har aldrig spelat det. Nej, inte jag heller. Men ska vi säga brustet hjärta, det kommer vara fel. Brustet? Ja, det måste ju alldeles för djupt. Men jag är lite poetisk här. Okej. Vad ska det annars vara om du ska försöka få rätt? Vilket slags hjärta tar man ut? Ja, så ett hjärta som har stannat. Ja. Mm. Ja. Du kör hellre brustet. Alltså, att de letar efter ett stannat, alltså det är ju plasthjärta liksom. Jo, men det har väl en, det finns en mekanik i det, ja. Det här spelet. Eller? Ja. Nej, men alltså, kör
Whatever. Ett stilla hjärta. Alltså ett hjärtstillstånd. Hjärtstillstånd. Rätt svar är ett brustet hjärta. Fuck off. Nej. På riktigt. Yes. Du skojar. Förlåt. Brustet. Poetry forever, man. Förlåt, man. Deep. Deep dock. Alltså det var jävligt deep. Jag ber om nästa, ursäkt. Nästa, alltså nästa. Jag för mig att vi hade nästa. En sån här förra gången också, fast tvärtom. Är det, så det är, ja, exakt. Det är ett. Bara, nej, det är, jo, vad heter hon som var 14 år eller ja, något sånt där, som gjorde en platta. Ja. Jessica Simpson. Damn, pinsamt för mig. Nu är det 1-1. Vi kör grön. 1-1 i goof. All right. Vad sa vi? Vi kör grön. De gröna, okej. Okay. All right. Vilket av dessa teknikföretag är inte baserat i Taiwan? Acer, LG eller HTC? Mm. HTC kändes ju ganska Asian, va? Yeah. När det kom. LG. Är det? Det känns också, det är någonting med det som känns lite tyskt. Mm. Och vad sa du? Lite gobbigt. Acer. Acer. Det känns också jävla B. Är det så man säger Acer förresten? Alltså? Är det A-C-E-R. A-C-E-R. Acer, Acer. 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 Ja du, det blir ju bara en gissning här. Men vi säger LG då. Men LG, jag vet inte. Varför skulle det inte vara... Men varför skulle de ha med Acer om det inte är från Taiwan? Alltså det är så jävla random. Jag säger LG. Jag, ja. Men jag har ingen... Alltså jag har inga fog för nej. Att det skulle vara... Förutom att det är tyskt. Förutom att det känns minst asiatiskt. Ja, vi säger LG. LG är sydkoreanskt, alltså är det rätt svar. Oh, gud, klassiskt. De är så jävla nära Tyskland på många sätt. Väldigt. Alltså det är ju asiaternas den, Tyskland. Den analysen slutar där. Det är det som är skönt. Är ni på slå igen? Där. Yeah. Oh! Nu ringer vi om inte kan, för nu behöver vi lite medvind. Ja, är det rosa, ja, rosa. Ploppling? Okej. Okay. Vilken av Roald Dahls släktingar baserade författaren mormodern... Vänta, förlåt. Alltså jag får läsa den här igen. Vilken av Roald Dahls släktingar baserade författaren mormodern i boken Häxorna på... What? Vad är det för fråga? Alltså jag kan inte läsa. Kan vi inte få ta ett annat kort? Alltså, jag ber om ursäkt. Vilken av Roald Dahls släktingar baserade författaren mormodern i boken Häxorna på. Alltså den är ju sjukt konstigt skriven, den här frågan. Okej, så Roald Dahl i sin bok Häxorna baserade på. Författaren. Häxorna och en av häxorna var baserad på en av hans släktingar. Det här, ja, boken Häxorna. Ja. Okej, mormon i Häxorna baserades på en av Roald Dahls släktingar. Tror jag. Vem? Roald Dahls släktingar baserad på författaren. Mormon. Men det vet ju ingen vi ringer heller. Nej, hans mamma. Jag bara läste det som en hans, tioåring. Hans liksom. Mamma, är det det? Det sjuka är, alltså, hans muster. Ja, men det sjuka är om det är hans mormor. Hans fru. Som var... Hans dotter. När kreativiteten tog slut. Ja, precis. Nej men ja, jag tänker ju att det, jag vet inte. Kan det vara någon sån så här, nej det var faktiskt hans morbror. Det tror jag inte. Nej, det tror jag heller. Han då, var ändå då river vi kortet. Ja. Ja. Ja men tar vi en... Mamma eller mormor? Okej, okay, ja. Eller farmor. Vågar kul om man? Det är hans farmor som han gjorde en mormor-karaktär av. Kan det vara hans mamma då? Ja, jag tror det. Skapa lite... De hade en dålig relation. Ja, och han har hatat henne. Ja, så ville han inte säga det rakt ut. Nej, så han skrev in en gammal kärring som var... Men det blev liksom så himla uppenbart att det var det hans mamma. Hette samma namn och sånt. vi säger hans mamma. Det är hans mamma. Snyggt. Oh, vad gud! Snyggt. Okej, då slår vi igen. Well done. Trots oh, var min... Var det pluppis? Det var pluppis. Reppa! Welcome to the game. Mm. Riktigt okay. Sån komplimang, fast inte va? Ska vi ta händelser eller natur? Natur. Ja. Eller nej, skitsamma, nu sa vi det. Ja, vi kör grön. Natur. Vilket djur som väger flera hundra kilo producerar den mycket dyra kivitullen, alltså kivitullen. Q-I-V-I-U-T. En typ av ull. Som väger flera hundra kilo. Flera hundra kilo. Jag tänker att... Och det är väldigt dyrt. Är det någon sån oxe? Eller är det får? De väger inte flera hundra kilo på det sättet. Nej, men har kameler ull till exempel? Just det. Men det finns ju, man gör ju det. Eller kan det vara sån alpaka? Ja, men jag tänkte också på alpaka. Men är de så jävla stora? Flera hundra kilo. Men om den tar... Gör man kläder av kamelers... Nej, för det är svindyrt. Men kameler är svindyra. Du hör...
I rest my case. Men dromedar. Men vilka kan ha ull? Det måste ju vara något sånt. Kan det vara någon sån lama då? Att liksom i Latinamerika, för det är alpaka i och för sig, men ja, men lama, jag vet inte vilken är störst. Lama tror jag är större. Alpaka är ganska. Vad kan en lama väga liksom? Alltså flera hundra då är det ju flera. Över 200 kilo. Ja. Men tänk dig så, en människa kan ju väga 200. Nej, men alltså, alltså om en människa är skitfet. Mm. Så tänker man att man översätter det till ett djur. Alltså det blir ju ett djur som, det är liksom en häst, kan ju väga 200. Alltså det är inte jättestort djur så sett. Nej. Men jag tror inte att ullen döps om det är en fet individ. Nej, men alltså, du måste bara tänka så stor massa. Ja, jag fattar. Alltså när ett djur väger 200 så behöver det inte vara ett så stort djur. Nej, men 200, liksom. Det skulle jag inte... Om det är 200... Då väger det 300 kilo liksom. Minst. Men kan det vara någon sån bisonoxe då? Att man bara liksom... Ja, men har de ull? De är ju väldigt lorviga. Vad fan är definitionen av ull? Kan vi få det? Kan vi få en definition och använda din mening? Ull är ull. Jag tänker ju bara att det ska vara så här. Jag gillar den här ulltröjan. Där har du en mening. Mm. Tack. Och definitionen är ull är ull. Ull är ull. Ja, men då tar vi... Eller vad heter de... Det är väl sådana American Bison typ. Är inte de skitstora? Bison också. Väger absolut flera hundra kilo. De väger säkert ton också. Alltså jag bara fick feeling på kamel. Kan vi inte bara gå på kamel? Jo, vi sa kamel. Vi säger kamel. Kamel, då kollar vi, det är myskoxen. Okay. Ah, alltså synd att ni inte sa bison där, så det var riktigt nära. Ja, alltså det var pissnära, men ni var väldigt nära på det tycker jag. Eller var ändå inte plupp. Nej, skönt. Ni är ju helt bra på att resonera fram saker ni inte vet. Ja, du måste ändå säga. Sen har fler trillat precis på mållinjen. Trea. Ja, vi slår igen. Och sen tvåa på det. Ja, come on, the two. Ny chans tillbaka där bara. Och sen femma istället. Ja, kom igen, femman. The pro. Ja, men vad? Fyran. Där, och så har ni femma nu så får ni plupp chans där bara. Okej. Vi hoppar. Där, oh my god, bro. Det var slås. Let's go. Där kom den. Vad är det? Är det underhållning eller vad är det för någonting? Underhållning. Just det. Ja, jag vill... Vad hette motellet i filmen Psycho? Ingen aning. Fan, vet du vad, jag har inte sett Psycho. Jag har gjort det, men det var skit länge sedan. Och jag har inte sett American Psycho, men heller. Psycho Motel, alltså det är ju säkert något som har använts i andra sammanhang också. Säkert skitkänt liksom. Vi säger att, alltså, är det i LA? Är det ett motell i LA? Det är det säkert. Okay. Alltså jag kommer inte ihåg. Alltså. Det fanns något hotell eller motell. Alltså, som... Eftersom jag är sån otroligt vänlig och jag vill att det ska gå bra för alla. Jag skulle aldrig undanhålla någonting. Nej. Så bara säga att ni får ju ringa någon till exempel. Detta är ju en fråga som, ja, som att det 89% av världens befolkning kan svara på. Är det verkligen så? det är nog bara i din värld. Ja, det kanske nej, det. Alltså, grejen är, jag tror att om man typ... Jag visste inte detta, men när jag såg svaret så visste jag det. Ja. Men det var det jag menade. Och kunde liksom connecta det baklänges. Det är det jag också tror. Ja. Så jag tror att jag har goda chanser om ni ringer någon. Jag tror jag har åkt förbi det här motellet, om det är i LA. Men det... Jag tror du har blivit mördad där. Ja, exakt. Vad det heter då? Nej, men vi ringer någon filmkunnig då, helt enkelt. För ni har väl en bra lista av kära lyssnare. Absolut. Okej, ni använder er livlina här alltså. Och ringer Tommy om den här klassiska skräck... locationen från Psycho. Vi ser om han svarar. Uff. Fan, Tommy räddade oss nu. Alltså. Hallå? Tjena Tommy, det är Paul Ray här som ringer. Jag är med i TP-podden som du lyssnar på. Visst? Ja. Stämmer det? Fan vad trevligt, för att vi har en filmfråga som vi behöver hjälp med här. Jag är och spelar med Magnus Tingsek, Björn såklart som hostar TP-podden och Petrina Solange. Och jag och Mange behöver lite hjälp från dig. Yeah. Fan vad gött. Det finns då en film som heter Psycho och vi behöver veta, vad hette motellet i filmen Psycho? Det heter Bates Motel. Vad sa du det hette? Bates Motel. Date motell? Ja. Jag hörde dåligt nu. Date. Date. D-A-T-E-S. D-A-T-E. Motel. Motel. Date motel.
Ja, Tommy, vi tackar som fan. Vi hoppas att detta är rätt och hoppas att du lyssnar på detta avsnitt när det kommer ut, för du är in it. Right, tack för hjälpen, Tommy. Ha det bäst. Ja, hoppas det är rätt. Ciao. Hej. Jag tror inte det heter date. Det heter något Bates Motel. Ni måste inte gå på livlinjen. Nej, heter något men... Bates. Alltså jag kan höra fel. Ja, Bates. Känner du inte igen Bates Motel? Nej, det gör jag faktiskt inte. Men det var kanske det han sa. Jag hörde skitdåligt. Date. Dates. Nej, men det låter också weird. Dates. Han sa säkert Bates. Och bara, han visste ju allt om film. Han har sagt att han vet allt om film. Jag tror är du kvar, alltså, Tommy? Jag kanske hörde fel. Jag är kvar. Ja, du måste se om det blir rätt här. Ja, om det var det B som Bertil. Som Bates. Vad säger du en gång till? B, Bertil. B som i Bertil. Ja, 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 ja. Bates Hotel, exakt. Bates. Du menar att det är Pauli som är lumhörd? Definitivt. Ja, inget var lite Bates Hotel, just för det känner man igen ju. Ja. Alltså nu bara, ja, för fan. Okay. Ja. Ni säger Bates Motel. Ja.